Vad är vi nu? Anders Bagge, varsågod. Ja, det är verkligen stort jubel här inne, Nathalie, ska du veta. Jag tycker så här, jag ska kort, fatta mig kort. Nu har den här lilla vackra sångfågeln landat i rätt träd, i rätt ljudlandskap. Och då sjunger hon som allra bäst, eller kvittrar som allra bäst. Nu tror jag på det igen. Ja, jag håller verkligen med, Bagge. Det är här du hör hemma, Nathalie, och det är i det här jag vill se dig fortsätta utmana dig själv och utvecklas. Exempelvis, lämna gitarren. Jag vet att den betyder jättemycket för dig, men nu har du en stor scen med små rörelser. Du var inne på det i kvalveckan, men nu har du backat tillbaks, liksom, tillbaks till snuttefilten. Nicky skulle typ be Jimi Hendrix ligga under gitarren, så går det. Nej, men vänta, alltså, då utveckling. Då vill jag bara hoppa in med lite utvecklingscoacheri här. Du har en tendens att när du sjunger enorm, att då hamnar A och I hamnar långt bak. Och prata med vår röstcoach som vi har här och få liksom vissa vokaler att hamna lite längre fram. För att det blir, annars så kan det bli lite surt. Det viktiga, Kirsti, är väl att hon har varit vilse och sprungit och letat. Hon har nu bara hitta hem och hitta rätt, och det är så underbart det vi pratar om. På eken. Bara få naturassociationer. Du sjunger som en svajande björk, det är en våt höstäng. Man bara, man vill bara bli poetisk. Bra, Nathalie. Tack. Bra.